Även storebror Linus, som nu flyttat hemifrån, upplevde övernaturliga fenomen medan han bodde i huset. Det hade en fåtölj stod här inne. Och när jag låg och sov, så någon gång har dörren har öppnats och skjutit ut fåtöljen i mitten av rummet. Det är inte så att du går i sömnen? Nej. Du är säker på det? Ja. Eller att det är någon av... Alltså du har ju många syskon. Att någon av dem har velat skrämma dig som har varit inne där och, när du sover och ska... Då hade jag vaknat, kan jag säga. Det hade du gjort? Ja. Och du har inte hört någonting när den har gått upp? Nej, nej. Ingenting. Och jag är lättväckt alltså. Ja. Visa hur den stod. Jag vet inte om det går att visa. För jag vet inte om jag får upp den, utan man ser ju alla... Det här är ju märken från när jag har kört in en skruvmejsel och öppnat den. Oj! För att du måste bända upp den alltså? Ja, den går inte upp. Den är inte låst då? Nej, det här är ju helt tvärkört. Mm. När jag låg och sov, så någon gång har dörren har öppnats och skjutit ut fåtöljen i mitten av rummet. Det är en energi som gör att man... kanske inte riktigt. Jag tror om man ska välja rum så väljer man inte i första hand det här.